Hej älsklingar. Inte i det här jävla ljuset. Jo, i det här ljuset står jag och min syster på kryssningen och min syster får lite panik för det är så konstigt ljus. Och kanske lägger vi inte så upp det. Hur mår Anna? Det mår bra. Grejen är att det är jag som har druckit Anna är nykter för hon är för liten. Men jag har dansat salsa ändå. Och sist jag la upp så var jag 10 gånger full över nu. Så då fick jag inte en tassig kommentar så inte nu heller. Vi ska dansa lite reggaeton snart. Ja, reggae, reggae. Som ni vet, jag skulle dansa på fredag. Så vi kommer ju rocka loss och jag får pengar för också. Så att nöje och nytta och pengar, det går så jävla bra ihop. Vad gör du? Grejen är, det roliga är att när Anna... Du vet, många... Sluta härma. Grejen är, många som är nyktra med en påverkan tycker att det är liksom drygt. Men Anna tar det kort. Jag är en flummig person helt enkelt. Hon är en flummig person helt enkelt. Kan du visa din lilla min? Hej, är det bra? Ja. Hello. Och ni undrar hur många besökare jag har mer än vad ni anar. Puss, puss. Hej, hej.